Programmet presenteras av Prioritet Finans, Obro och GT Expressen. Tobias Hussein, just besegrat Halmstad BK hemma 1-0. Ja, hur var det där ute? Första halvlek var bra tycker jag, andra halvlek är väl inte så bra. Vi skapade 2-3 riktigt bra chanser och borde göra ett mål och slippa springa och jaga dem i slutet. Liksom. Men vi får inte riktigt in den idag och det betyder att vi gör ett första. Berätta om ditt mål, fantastiskt anfall. Ja, det blir det. Så bra att ta bollen nere i egen straffområde. Spelar en passning rätt igenom hela deras lag, känns som till Robin som jag tycker hittar den ytan där jättebra idag. Han driver upp bollen lite och håller den precis i rätt läge. Och, ja, är det någonting jag kan så är det väl att springa där. Så, sen är det bara att försöka titta på målet och han chansar fel egentligen och bollen går in. Vi pratade lite grann innan den här matchen om Salakovic på andra sidan. Han det blir några glidringar? Nej, han var ju rätt förbannad så jag vet inte om jag vågar det riktigt. Men nej, han är sig lik. Man ser hans karaktäristiska miner och allt det där när han blir lite förbannad på domaren. Och så det är kul att se. Saknat det lite. Härligt. Stort grattis. Ja, kanon. Tack.